Nu låg det bak som en video. Jag tror att det är så här. Jag ska smita på gatan. Jag ska också få träffa mig igen. Så att vi inte tvänger. Gilla att kommentera på mig. Det är på min video. Så finns det en jävlands video. Tack. Nu ska vi springa till oss. Hejdå.